Det blir en torsk här och det är lite ovanligt i den här arenan. Ni är vana vid att vinna och ni hämtar faktiskt upp 2-0 till 2-2. Hur ser du på matchen? Ja, jag vet inte. Det var en match där det hände mycket, tyckte jag. Utvisningar och två puckar på mållinjen och liksom mycket känslor och ja, det hände grejer. Var det rent av lite nära på slutspelsgrinigt eller du snackar om mycket känslor? Ja, men det tycker jag. Det var liksom, jag tycker båda lagen var inne i köttet på varandra och kände lite på varandra. Så ja, det är kul när det hettar till lite. Känslan var från läktaren att det gynnade er ju längre matchen led. Ja, jag vet inte. De kanske tröttnade lite mot slutet och vi tog över mer och mer och lyckas kvittera det. Men sen får de ju ledningsmålet, så nej, det var tung förlust. När ni ger er det handikappet där i början, vad beror det på att de får komma ut och få en 2-0 ledning rätt tidigt i matchen? Jag vet inte, jag tycker vi blir lite små och tagna av stundens allvar lite, att det liksom fullsatt och jubileum på läktaren eller vad det var, och liksom jag tycker vi blir lite små och de får ta kommandot direkt och få in två ganska snabba där, och det blir tuff uppförsbacke och jobba på, men liksom vi äter oss in i matchen och gör en okej match, men jag tycker det är för mycket slarv både i vår egen zon och mittzon framförallt. Vi har ju hur många pucktapp som helst i mittzon idag. Min känsla var när du tryckte in 2-2 ganska tidigt i tredje perioden att nu var ni på väg in och ta det här. Ja, nej, men vi hade väl en bra känsla då att liksom, ju längre matchen går och desto mer talar det för oss, tycker jag. Men sen kom det ett mål på en teckning där och sen har vi en som liksom slicka mållinjen, så det är små marginaler, men så är det. Ditt 2-2 mål där, då har du en liten duell med varje första. Han försöker nästan tackla in dig i deras bås, men sen åker han och byter och då gör du mål. Ja, exakt. Jag såg att han försökte stå upp på mig på blå där och vi fastnade i varandra lite och han stökar och bökar, och sen, ja, som du säger, då tror jag han åker byte och sen får jag ett hål i mitten och Storm serverar mig bra, så ja, det var skönt att den satt då. Det är kedja som driver offensiven match efter match efter match. Ja, det har väl varit så nu på slutet. Och, ja, vi jobbar på. Är du nöjd med din egen säsongsinledning med tanke på att det ändå är en ganska rask poängtakt på dig? Ja, det är jag.